Hej och välkomna till från RSRC. Idag kommer ett paket från Autopartner. Jag beställde i tisdags, tror jag det var. Så idag är det fredag. Bra leverans tycker jag, tisdag eller onsdag. En sak som jag har faktiskt bevakat och kollat länge, eller ganska länge nu i alla fall. Och det är... T-Roc truggdäcken. Jag köpte direkt två uppsättningar. Nu köpte jag lite andra grejer också, men det blir en annan unbox på det. Så. Det här är ju alltså... Ni som har följt mig tidigare vet att jag köpte Louise truggdäck till min Talion, till mitt Talion-projekt. Ett par gatdäck och ett par Apollo som är samma stuk som de här. Då fanns inte de här i lager. Jag har haft de här tidigare och gillar dem jättemycket. Det här är alltså Louise T-Roc 17 mm 6. Jag öppnar så får ni se. Ursäkta att det låter. De här har jag haft som sagt tidigare och tycker är helt suveräna. Jag körde dem då på min Creighton. Jag kommer nu köra dem på min Creighton och min Traxxas Max. Perfekt storlek, tycker jag. Truggig däck. Jag har tjatat om det. Här har vi ett par andra 1.8 truggig som jag köpte, som jag unboxade för några veckor sedan. De här är storleksmässigt lika höga. De här andra är aningen bredare. De här är mer flata så. De är lite rundare. Jag gillar de här jättemycket. Jag har kört dem som sagt tidigare. De har kommit nu i en ny variant så jag med en kromad fälg som såg snyggt ut. Men frågan är hur snyggt det är efter ett tag. Men det här är den klassiska svarta. Jag tänkte göra som vanligt att... Jag jämför med lite andra däck. Det här exempelvis är Copperhead, de gamla originaldäcken till Creighton. Ni ser att de är betydligt mindre. Smalare. Jag gillar det. Jag tycker den här storleken är perfekt. Jag tycker de här är lite stora. Men bara för att ni ska få se liksom skillnaden så. Mot ett par backflips. Den 4S-varianten, low profile. De här har jag tyvärr inte hunnit testa än. Så. De är... Lite smalare. Och lite mindre mot dem också. Men de här påminner ju varandra mer om varandra än vad de andra gör där. Vad har vi mer som vi kan jämföra med? Ett par bara vanliga buggyfälgar. 1.8 buggyfälg. Och som sagt, de vanliga eller standardstorleken på 1.8 truggy. Så är de väldigt lika dem. Det blir en kort unbox. Jag ville bara visa de här. Som sagt, jag har väntat på att de ska komma in i lager. Jag tror att Autopartner hade något eller ett par omgångar till. Så
snabba på och beställ från Autopartner så får ni dem ganska snabbt. Ja, kort om det. Ha det gött. Hej.